there. Congratulations, mate. Thank you very much. Cheers, pal. Yeah. How did the diving certificate go? Jag tycker om hotellrum idag. Suger. Varför suger du då? För att det inte är min intim. Det är ju lugnt framförallt. Nu syns det nog inte mycket här. Vi sitter precis vid stranden. Ensamma gäster på sånt här typiskt thailändsk restaurang. Jag äter cashewnötter och ris. Och Leo äter en pizza. Mango. Oh, då kan man i alla fall ta det lugnt. Idag har vi jobbat ganska hårt, både Leo och jag. Jag har suttit vid datorn. Var det inte hårt för dig? Jag har inte jobbat hårt. Har inte du jobbat hårt för det? Så du har både haft prov och dykning. Fast det var inget hårt. Nej. Ja, jag sa att du har inte jobbat hårt. Så att jag inte, jag har jobbat hårt. Jo, men det har jag gjort. Jag har jobbat hårt. Ja, så kollar jag lite här. Jag är på andra sidan ön och frågar på den här bilskolan där uppe om hur det funkar. De ger sådana där CIMAS-certifikat, alltså den här konkurrerande kedja kan man säga. Det här är då en vik på andra sidan ön. Här funderar om Mana ska ta certifikat, om vi kanske ska göra det här då. Kolla lite olika ställen. Här bor man ju ganska fint där borta. Leo sa att jag fick inte filma honom om jag inte gick och köpte en cola. Om jag inte filmar honom så vill han inte ha en cola, och jag förstår. En annan aspekt av samtiden är estetiseringen. Det blir ytan som gäller när insidan sällan får utrymme. Människor blir allt mer upptagna att skapa sina identiteter via utseende, mode och påse. Inte via åsikter, genomtänkta argument eller kunskap. Allt färre familjer äter middag tillsammans. Av de som fortfarande gör det äter 30% på mindre än en halvtimme. Ytterst kort tid per dygn ägnas åt social samvaro. Ett barn ser ungefär 2 timmar tv men samtalar med en vuxen ungefär 20 minuter per dygn. Reklamens trevliga matkorg på en grön äng blir verklighetens kök. En snabbt uppvärmd pizza, korv eller makaroner. Eller en lapp på köksbordet. Ta dig lite mat i kylen. Pappa kommer snart. Tycker du det är häftigt att de har byggt glas? Trasspegeln och glasflaskor. Var den inte stark alls? Han sa little bit of green curry. Nej.